Alltså, här sitter du och läser slits. Ja, det är ju mest för artiklar och sånt. Artiklar? Vem bryr sig om jävla artiklar? Kolla här. Här är en artikel. Och här är en bild på en kille i kalsonger. Vad fan är det? Kolla, en 3D-TV. En 3D-TV? Vem fan bryr sig om en 3D-TV? Här har du fina, nakna brudar. Ja. Och du läser artiklarna. Vad är du för någon? Är du en sån här liten så här? Vadå? Vad fan menar du? Jo, men en sån där tekniknörd. Vad är ditt problem? Vad är mitt problem? Vad fan är ditt problem? Här kommer jag och ser en kille läsa slits och hoppas på att jag får se lite nakna brudar. Och så sitter jag här och läser om jävla 3D-TVs. Det är fan inte acceptabelt. Sluta upp nu. Nej, alltså jag blir sur. Men du, nu önskar du vad du vill i hela världen. Vad skulle du önska dig då? Va? Jo. Men liksom, vad skulle du kunna sälja din själ för? Att du ska gå härifrån. Att jag ska gå härifrån? Kom in. Alltså en sak. Inte en jävla 3D-TV däremot. Men vad skulle du kunna önska dig liksom så här? En cheeseburgare. En cheeseburgare? Ja. En cheeseburgare. Så jävla fantasilöst! En cheeseburgare! Hade jag hört dig så hade jag tagit vad som helst. Typ en hamster. En helikopter. Månen. Vad fan som helst, typ en hamster i en helikopter på månen. Eller ett harem. Eller vad fan som helst, inte en jävla skit, en cheeseburgare. Fattar du? Vill du ha en vanlig cheeseburgare? Ja. Ja, men då säger vi så. Jag lovar att gå härifrån sen. Ja, det kan jag göra. Det blir ju direkt med finns. Vad sa du nu? Jo, alltså att du precis har sålt din själ till mig nu för en cheeseburgare och att du inte har en reklamationsrätt på det. Tack så mycket. Vad fan, den var ju kall! Ugh.